svettig att köra? Jättesvettig. Var det kul då? Ja, jag tar sig jättemycket där borta. Såg du det? Ja, jag såg det. Och svettade på mig när jag körde där. Oj då. Sen slags. Sen fann jag följde med när jag var dit. Då jävlar vad det på henne. Så fick vatten på sina benspixel. Vad du kör? Ja, jag tar sig med henne där på. Hon satt där. Satt hon bakom dig? Ja. Så du fick köra hon idag? Ja. Var du en bra chaufför då? Ja, chaufför. Och hon tog sen mig. Då tog hon tillbaka. Härligt.